God afton, vackra mask. Her name is Emma. Oh, I am head over heels. There's one dilemma. She doesn't know how I feel. I put her picture on my wall. Oh, she's my baby, she's my dog, dog, dog. Her name is Emma. Oh, and she acts like a star. June or December, I wanna be where you are. What can I do to make her fall? Tweet in my number name. Och sen så bjöd hon in på en fest som de skulle ha med något teater. Ner i tunnelbanan och så frågade honom. Ja förresten, men det hade pratat jättelänge och det hade passerat x antal tåg. Ja men du kanske ska hänga med på den här festen. Ja det kunde vara trevligt. Men vi hade något uppehåll ganska snart efter vi hade träffats och sen så kom hon tillbaka och så sa hon: hör du, jag tror att du vill det här ensam. Jakob är ju en karaktär som inte går att ta miste på. Han berör en när man möter honom 18 år senare, så kan man fortfarande göra det. Han har bland annat lärt mig att välta kor. Och gör det med ett leende på läpparna. Det är att hon inte bryr sig om romantik överhuvudtaget. Det är hennes blå ögon. Jag ligger på en jävligt sliten IKEA-soffa. Och så kommer Emma inglidande i det där rummet. Och så säger hon att man flyttar på fötterna så att hon också får plats. Ja, och så sätter hon sig där i hörnet. Och då lägger jag upp mina fötter ovanför hennes knän. Och sen sitter vi där och pratar till klockan är 3-4 på morgonen. Och sen måste vi gå. Och sen måste vi dö.